Nu har jag stickat klart min handledsvärmare så långt som jag vill ha den. Och jag har redan börjat och maska av för kanten här uppe. Och ni gör egentligen likadant som när ni maskar av för varje remsa här då. Så jag har bara 4 maskor kvar här. Så jag tänkte jag ska visa er som ni maskar av på hela längden. Och ni stickar ju först över en maska. Och sen stickar ni över nästa. Oj, ska vi se. Och drar den föregående över den senaste stickade. Stickar över en. Dra föregående över senast stickade. Och sticka den och dra föregående över. Sen tar vi och klipper av den änden. Så ska jag visa hur vi gör nu då för att göra de här flätorna då och sy fast en knapp. Så där har vi hela stycket när det är färdigstickat. Och nu ska vi bara fixa det då så att det blir flätor. Och det jag kommer börja med här nere där jag började sticka. Så kommer jag att ta från kanten på remsan till andra kanten på remsan kommer jag ta lite garn och sy ihop så att det blir som en ögla här. Och likadant på andra sidan. Så jag börjar med att ta en bit garn. Häller lite för lång bit, en för kort bit. Sen tar jag min nål och tar på garnet. Sen som sagt då tar jag från ena kanten här och syr ihop i andra kanten så det blir en ögla av det. Och jag syr bara lite fram och tillbaka och sen kommer jag fästa trådarna. Och det här är liksom början på första flätan för att det ska bli smidigt att fixa. Och sen tar jag och fäster garnänden som blev här. Jag bara syr lite fram och tillbaka när jag fäster. Så. Jag tar och fäster den andra kanten sen. Så ska jag visa er hur vi gör flätan. Klipper av det som gräver. Så det är ganska enkelt att göra flätorna. Du tar första öglan här. Lägger den över nästa remsa. Och bara drar igenom remsan. Får du en ny ögla här. Lägger den över nästa remsa. Och drar den remsan igenom. Lägger över nästa remsa. Och drar remsan igenom. Och så gör vi så hela vägen upp. Och då får ni de här fuskflätorna som blir. Och jag visar på den som redan är färdig här. Drar ni hela vägen upp. Nu har jag dragit upp ena sidan för att ni ska se hur det ser ut innan man drar upp. Så blir det sista, blir en ögla här. Perfekt. Då sätter vi bara en knapp på andra sidan. Och så kan man trä den öglan över knappen. Och sen är det färdigt. Så det enda vi ska göra nu på den här, ja sen fäster vi såklart de här trådarna som blir från när vi maskat av och lagt upp arbetet. Så det enda jag gör nu det är att välja min knapp och sy fast den här i början där jag syr ihop kanterna till första öglan som blir här då. Och tar bara lite sytråd. Klipper av. Om alltid då häller lite för mycket än att det blir för kort. Ta en synål. Och trä på tråden. Och jag säger alltid med tråden dubbel så jag gör en knut. Med ändarna här. Jag gör 2 knutar faktiskt. Så jag får knutarna hamna över varandra. Gjorde de inte, då gör vi en tredje knut. Se om de går ihop knutarna här nu. Så, nu har de gått ihop. Alla knutar. Knippa av änden. Och det första jag gör när jag syr här nu, det är att liksom fästa sytråden. Så jag syr fram och tillbaka här. Och drar nålen genom öglan som blir av att vi har sytt ihop kanten på tråden. Och då sitter tråden fast. Och sen... Nu har jag en knapp som har en ögla här nere. Ni kanske har knappar som har hål. Men bara sy fast knappen. Och sy ett par gånger. Och sen brukar jag knyta ihop. Klippa isär tråden och knyta ihop båda trådarna som blir med varandra. När jag fäster tråden till knappen. Och här nu då. Det är bara sy. Tills ni känner att ja, men nu sitter det bra. Och sen som sagt då fästa. Sytråden också så att knappen sitter ordentligt.
Och sen när jag har gjort det så, ja, då är det färdigt. Och som sagt, det som avgör om det blir en handledsvärmare eller ett pannband är hur långt ni gör den. Och det som är smidigt är att ni under tidens gång kan lägga upp det här. Eftersom det blir lite annorlunda längd på det. Sätta fast nålen så. Lite annorlunda längd på det som det drar ihop sig lite här. Så kan man ju lägga upp och mäta och se så att det blir lagom långt under tiden man håller på att sticka det. Så ja, när jag sytt fast knappen och dratt igenom öglorna så här, så är det färdigt att använda sen. Och så här blir det ju framsida, eller jag använder den framsida och knapparna sätter jag på baksidan. Så där har ni hur vi kan sticka handledsvärmare och pannband med fuskflätor.